Malmskillet, ja. I den här filmen ska vi tala lite mer om Box Shadow och hur man skapar helt enkelt en skugga som ligger på ett CSS-block. Och det vi har att se framför oss, vi är inne i CodePen, vi har skapat en nyckel här. Och vill du ha exakt samma så går du helt enkelt till YouTube där du har hittat det här filmklippet och sen så klickar du helt enkelt på den länken som finns där nere. Och när du väl kommer in här klickar du på Fork för att få då din egen version av koden. Hur skapar vi då detta? Jo, vi börjar med att lägga till en extra klass på våran div-tag. Vi döper den till Shadow. Lite bredare. Sådär. Slå samman mitt HTML-fönster. Och sen ska jag då skapa en ny klass för min Shadow. Och jag gör det genom att skapa en punkt först för att det är en klass vi jobbar med. Och sen så öppnar jag och stänger måsvingar. Och det jag skriver här är helt enkelt box. Box Shadow och sen sätter jag dit ett kolon. Sen kan man sätta dit 4 stycken värden. Jag ska förklara lite grann mer vad det här handlar om. Det är lite väl svag min skugga här. Ja, det första värdet, det är helt enkelt positionering. Och det här är helt enkelt då i y-led, hur långt åt höger eller åt vänster kommer skuggan placera sig. Och man kan också ge den här negativa tal så att man kan få den här skuggan att röra sig från höger till vänster. Så att det ska vi tillbaka 5 pixlar där. Och sen då värde nummer 2, då är då x-led i höjdled helt enkelt. Och sätter det ett högre värde här så får då skuggan att röra sig neråt. Och jag kan också sätta dit negativa värden för att få att skuggan att röra sig uppåt. Värde nummer 3, det är hårdheten. Skriver en 1 här istället, då är det en väldigt skarp kant på själva skuggan. Och har jag ett högre värde, då blir de väldigt, väldigt, ja, en mjuk skuggan och den försvinner nästan in i bakgrunden. Och det fjärde värdet är helt enkelt hur stor skuggan ska vara. Så att man är nolla här, ja, då blir den exakt lika bred som min box. Men jag kan då öka värdet på den här. Det får en skugga som sträcker sig ut över alla bredder. Sätter då en 2 på den igen. Och det femte värdet då, det är färgen. Och det ska man då skriva in hexanfärgen här eller ska man då skriva in färgen i klartext. Det finns en mycket större uppsjö färger om man använder sig av hexanfärger, så det är ju att föredra. Lycka till!